Ja, hejsan gott folk. Välkommen allihop i panelen och så alla skribenter där ute i kommentarsfältet. Jo, jag skulle säga en sak som jag sa i början. Ja, först och främst så ska jag be om ursäkt för att det var lite strul som vanligt med ljud och grejer. Ja, men det får ni stå ut med. Jo, det är så här. Det fattas pengar för polisen. För 2023. Pengarna är slut. Vad säger ni om det? Börja med Stefan kanske då. Vi går rätt på. Föga förvånande skulle jag vilja påstå. Kanske att det är. Jag har egentligen. För det som sagt. Jag vet inget om det. Men det är väl det jag kan säga. Egentligen att det är föga förvånande. Men det är väl bara att pusta in nytt. Det är väl inte mer med det. Det är bara att knö in de pengar som behövs. För jag såg ju alldeles nytt hon. Jag gillat henne. Karin Götblad, polismästaren i Stockholm där. Hon stod där och gillade om huruvida problemet har blivit så stort. Så att polisen kan inte längre göra något åt det. Det var hennes beskrivning av situationen i Sverige. Det är för stort för polisen att hantera detta nu. Nu är det upp till allmänheten och alla andra. Socialen och alla de här. Att nu måste alla liksom hjälpas åt. Så att det här är, det är bara rent löjligt. Det är lite grann som Öster nämnde förut. Det här är ju inget nytt fenomen, nytt problem att det här fungerar. Det skulle ju bara varit hårdhandskar från början. Punkt slut. Tack. Ja. Carina. Carina menar jag. Ursäkta. Ja, polisen har väl inte fungerat på många år till att börja med, men behövs pengar nu när digitala pengar kommer, men de är ju väl också slut, de står väl på noll som allt annat i det här samhället. Ingenting fungerar som vi pratade om innan sändningen, så ingenting kommer att fungera heller, men det är ju det här globalisterna vill. Tack för mig. Ja, Östen. Ja, nej, jag ser som ni andra också att det här är ingen nytt. Och jag som har jobbat med rätt mycket analyser i mitt liv då, halva livet i alla fall, säger så här då att det min analys är så här, va, de vill inte ha någon rättsida på det här. Återigen, jag blir tjatig, men de vill surfa på sin räkmacka. Vilka är de då? Ja, politikerna, makthavarna. Det är de som fördelar resurserna och ska tillskjuta de resurser som man tycker krävs till exempelvis polisen. Men nu har man ju då skänkt x antal miljarder med 10 stödpaket i Ukraina, som också är en false flag, höll på att säga. Det är bluff och allting. Bakgrunden till kriget, va? Man tycker att det viktigare då att döda ryssar med svenska vapen med mera i Ukraina än att sköta om sitt eget land, va? Och det är ofta så, va? Skomakans egna skor lite grann. Det funkar inte här, va? För att dels har man inte täppt till orsaker. Man pratar om ungdomsgäng, man pratar om tillväxt i ungdomsgäng, kriminella gäng, men säg som det är invandrargäng i första eller andra generationen. Det är det handlar om. I Danmark, där får man säga det. Där liksom, när man gick och muddra, man har fått en ny lag där i Nørrebro utanför, ja, i Köpenhamn eller egentligen hela Danmark, att de här utsatta områdena som även finns där, de har rätt att utan skäl gå och muddra dem för att hitta vapen och knivar och liknande. Ja, det kommer en svenska journalister från SVT, vad nu heter, Carina eller vad fan det är. Så här, ja, men hur kan ni göra så? Hur vet ni det? Det är ju rasistiskt eller vad nu sa för någonting, va? Nej, men vadå, sa hon, vi vet ju det i statistiken, 98,9% och liknande, de av alla brott här, av såna, den typen av brott, det begås av invandrargäng. Varför ska vi då muddra dem? Det är enkel logik, va? Det vill man inte ta i med tång i Sverige, va? Men så jävla PK, det är inte bara PK, de är falska, de är kriminella, de ser, det blir jobbigt att ta tag i ett sånt här problem. Och politiker, de är surfa på en räkmacka och ha goda arvoden. De är inte intresserade att ha en arbetsuppgift som löser ett problem för oss svenskar som de egentligen är satta för. Och sen finns inga pengar. Vi har skänkt bort det. Det är Global Compact av flera 100 miljarder tror jag det var under en årsperiod. Ukraina,
Och du har ett annat stöd som går till överallt utom till svenskar och det svenska systemet att rätta till det helt enkelt. Man börjar med att det är att stoppa all invandring. Så sent som för några månader sedan så var det rekord igen med uppehållstillstånd tror jag i Sverige. Jag kommer inte ihåg om det var per månad eller om det var per år. Men det slutar ju liksom inte va. Och vi vet ju det. Vi måste ju ha ett anpaus åtminstone. Se över hela, slänga ut alla kriminella element och ta fast dem. De vet vilka de är. Sen så, det kanske är en bra början, men det är nog så att de klarar inte av det här längre. Det har gått, jag tror inte ens att det kommer hjälpa att sätta in militär, för den är också utrotad i princip, mycket av i alla fall försvaret. Och vad gör vi då? Ja, det är en total anarki, det är inbördeskrig och det är en dystopi, det är alla sådana här negativa ord. Så ser det ut, det är det som är orsaken i Sverige va. Totalt odugliga politiker som inte vill ta i det här med tång va. Man skyfflar ner på tjänstemän, på polisen och på socialsekreterare och liknande va. De får sjukskriva sig, säga upp sig för det håller inte va. Det blir ännu värre va. Tyvärr, ond cirkel va. Det här har påtalats länge utav oss som är lite mera kan ta bladet från munnen och säga som det är. Även om det är obehagliga sanningar. Ja, tack. Ursäkta mig Rune, men det beror väl att det fattas pengar, är det inte så? Ja, men vi har sagt, de har skänkt bort de pengar som ska gå. Det fattas pengar, ja. Nej, det fattas inte pengar. De har inte lyckats balansera en budget. Det är det som är viktigt och det som är oviktigt. Så är det. Det är som varje privatekonom, varje familjeförsörjare, om det är en eller två eller tre stycken. Va? Då kan man inte säga så här, mina barn ska gå på bio 3 gånger om dagen. Men jag har 5 barn. Men det tar jag med råd med. Ja men pappa vi håller, mamma vi har ingen mat liksom så här. Nej men bio ska vi gå på, så är det. Man får prioritera helt enkelt. Man prioriterar åt helvete, man prioriterar bort hela landet, nationalstaten Sverige. Man vill in i EU, FN, New World Order, varför då? För då kan man skylla på dem ovanför. Ja, det är deras regler som säger att vi måste göra så här. Du slipper att ta ansvar. Ingen vill ta ansvar, tack. Ja, Stefan. Ja, nej men apropå det här med att lägga budgetar och lägga pengar på onödiga saker. Jag kan bara gå till mitt företag där jag jobbar nu. Där jag slutar för nästa vecka faktiskt. Men jag sitter ju med i styrelsen till detta och som facklig. Och nu är det är ju lite svåra tider för många företag idag med räntor och elen och det är ju bostadsbolag och det är oroligt framöver. Det är ingen som riktigt vet hur det kommer se ut. Med hyreshöjningar. Det är massa grejer. Vet, de kan inte räkna riktigt på en budget. Då kommer ju då de med det fina förslaget. Att, men vi ska vi inte byta logga nu? För att det blir enklare att skicka mejl. För det är ett annat snitt. Ja, du vet, det är så mycket idioti. Jag var först ut att räcka upp handen och bara, men ska man göra en sån grej? Det kostar ju åtskilliga miljoners miljoner att byta logga. Är det rätt tid att göra det nu när ni sitter oroliga för hur ekonomin ska se ut? Ja, men det är för att det ska bli lättare i olika system. Men jag sa oavsett, vänta med det då. Vänta med det. Det är ingen idé. Varför ha brådska med det? Det går att vänta 3 år. Då kanske man vet lite bättre. Eller det behöver inte stressas på. Men det är, de ska ha någonting att visa omvärlden hela tiden. På att vi har gjort ett bra jobb med någonting. Men det är ju helt fel grej att göra. Nej, ni fastighetsskötare. Ni får inga höstblommor då. För vi har inte budget till det. Men vi ska byta gardiner på kontoret för 200 000. Ja, men du vet, man blir så där. Hur i helvete ska man tänka? Jag tänker ju på ett sätt och jag vet inte. Det är det här jag menar, felprioriterade saker. Jag menar, hade du satt normala människor i ett budgetsamarbete med vad pengar ska gå, så hade de nog fått den budgeten till att klicka rätt så bra i slutändan, tror jag. Tack för mig. Karina. Ja, men Carina. Var det inte,
Var det inte 30, 40, 70, 80, Stefan Löfven? Ingen kan ju räkna heller, va? Och sen ja. Ladorna var väl fulla eller de kanske blev tömda igår eller om det var förra året. Men tomma är de i alla fall. Och sen det här digitala. Alltså hur gör du egentligen en budget på en digital värld? Plingelingeling, va? Alltså... Ni måste börja tänka lite mer hjärnor. Svenska folk går på, åh, det är fulla lador! Nej, det är inte alls det! Det är bara vakna för tusen. Säg att ni har ettor och nollor på en mobiltelefon. Alltså det digitala, för det är ju det som är inne nu. Vad är det Öster brukar säga? Ska vi säga Agenda 2030 kanske, globalisterna. Och globalisterna vill att vi ska vara plingeling i skallen. Men Carina Bångdahl Persson är inte plingeling. Eller Morgan Ros eller Stefan Pettersson eller Rönne och de i chatten här. Vi är vakna. Tack för mig. Öster. Öster, ja. Ja, nej, du sa jag så här helt rätt i för sig då, eller inte, Stefan. Du sa så här, jag tror att du sa att de det är felprioriterat i budgeten. Och då vill jag gärna dra ett steg längre. Varför har man gjort felprioritering? Var det ett misstag eller? Fattades det tre papper i liggaren eller? Nej, och då kommer min andra nästa slutsats. Det brukar man på utredningsspråk kalla för bakomliggande orsaker som man oftast vill hitta, för det är grunden till problemet. Och i det här fallet så är det en av bakomliggande orsakerna, det är inkompetens, stavas det. Det är alltså, det är inte så att man har räknat för, utan man är inkompetent för att klara av sin uppgift. Och dessutom har man en felaktig vision, nämligen visionen om Sveriges folks bästa. Det finns inte längre, utan det är vårt eget. Som tjänstemän och politiker, det är vårt eget bästa som är stå för dörren för dem. Och kan man då skylla på EU, på FN, på WHO och så vidare, så är det ju perfekt, va? För vem kan påstå att det är fel att göra? De vet ju bäst, eller hur fan var det? Ja, tack. Ja, det är helt sant. Men... Ja, det vet jag inte om det är sant, men det är min uppfattning. Men, ja, men jag tycker det i alla fall. Ja, det är också min. Nej, jag säger så här att vad säger ni om utlandspolitiken nu då? Det som händer runt Ukraina och allt det där och vilka ligger bakom och jag vet inte, jag kan ingenting om det där, det ska jag säga med en gång, men det kanske är någon som kan det bättre än. Ni kan åtminstone säga vad ni tycker om situationen. Jag kan ju börja med Ukraina-kriget. Jag tror att det kommer bli en långkörare. Så är det. Det kommer nog inte sluta det på många år. Men vad gäller det här med NATO nu? Jag vet inte. Nu fick ju han försvarsministern åka. Han blev inställd den resan idag på grund av det här med coronan i Stockholm. Det är turkiska ambassaden där. Det blir intressant att se hur det går, hur de kan godkänna två demonstrationer samtidigt, en som är för och en som är emot, kan man säga. Jag vet inte, det var ju uppe på tapeten innan detta, förra när han har fått tillstånd till att göra vissa demonstrationer, hur de kan tillåta detta. Och nu tillåter de två, nu gör de verkligen... Nu har de en gnista på ena sidan och bensin på andra. Så det är ju medvetet de gör detta. Så jag vet att de vill att det ska hända. Vad som än händer nu så vill ju tillståndsgivarna att det ska ske, verkar det som. Så jag tyckte det verkar jävligt konstigt. För jag menar, låt han stå och bränna den där. Det är väl inte mer med det. Det är yttrandefriheten och jag tycker inte det är... Det kan vara dumt till vissa anseende, men i det här fallet blir det nu stora skador på poliser. Det blir skadade poliser, skadade människor. Det är ju ingen annan än polismyndighetens fel som har godkänt det. Så jag tycker det är jävligt konstigt. Men jag tror inte vi kommer närmare NATO. Om man säger så i alla fall. Det är roligt. Tack för mig. Ja. Ja, då är det jag då ju.
Ja, vi, först och främst, ingen förstår det här någonsin jag säger. Vi är faktiskt redan med NATO, så att när kriget kommer så sitter vi löst i skiten. Det är nummer ett, va? Vi är inte bara NATO på ett papper. Och Stefan, det här kriget kommer att vara väldigt länge, för globalisterna planerat detta sedan 50-talet. Jag har läst på nämligen lite, va? Så det, jag säger det igen, precis som Öysten, det kommer att bli New World Order. Det har Klaus Schwab redan bestämt med de andra globalisterna. Så vårt liv kommer att bli mer och mer ett helvete. Och de stackars i Ukraina och Ryssland, ingen tänker på dem någon, va? Vi måste börja tänka på folket. Jag skiter vad som händer Putin. Jag är ingen Putin-älskare eller kramar heller. Ja, jag kan bli långrandig, så jag lämnar över till min gode vän Öysten. Varsågod. Ja, tack. Ja, fan, var var vi någonstans? Vad som händer i världen? Ja, händer någonting i världen? Ja, det gör ju tydligen det. Det är likadant med det som med allt annat. Va? Så folket sover och våra makthavare, de bedrar och förråder Sverige och dess folk. Det kan man sammanfatta det kort med, va. Sen vad som sker i andra länder, det är ju jävla mycket också. Men det kan vi inte gå in på här. Då skulle jag få hålla på till morgon bitti. Och det skulle inte räcka ens det. Men det är ju så här att visst, som du säger, va, Karina, att vi har varit med då i mer eller mindre inofficiellt i NATO, va, sen 50-talet eller 40 efter kriget då egentligen när det bildades, va. Men det är skillnad på nu när Sverige är stolt, inte Sverige, utan statsministern och den förra statsministern, diktatorskan. De kan slå sig för bröstet och säga att nu gräver vi ner missiler i Sverige som riktas då mot vadå? Inte mot USA såklart, utan mot Ryssland. Det är en offensiv upptrappning. Och att man dessutom skickar alla vapensystem, det senaste Archer, kanske 24 stycken, 4,3 miljarder. Det ligger på försvarsbudgeten, inte bistånd. Jag har ringt upp departementet, jag kommer göra program om det snart. Och spelat in då såklart. Och det ligger på utgiftspost, tror jag, 6 eller 9. Alltså det är försvarsbudgeten det ligger på. Alltså med andra ord, vi är i krig med Ryssland. Det är slutsatsen som jag drar. Men vi skickar vapensystem som ligger på försvarsdepartementet, deras budget, och som ska användas mot Ryssland. För det här handlar inte om ett... Visst, man kan tycka att det är självförsvar, men vad då självförsvar? De här vapnen kan användas synnerligen offensivt också, det vet vi ingenting om. Men det havererar. Men det som du säger samtidigt, Karina, det är New World Order som styr allting. Det var länge sedan jag förstod det här, men det har tagit ett par år. Och det sätter jag alltid överst för att få förklaring för mig själv. Hur kommer det här sig? Vänta nu, vilka agender är det som styr det här? Hur tänkte de där? Man brukar säga så också, follow the money. Och vad gäller våra svenska politiker och även andra politiker såklart i andra länder, va? Så är det så här, follow the power, alltså följ makten egentligen. Det handlar om att det sko sig själv och att bli så framgångsrik som möjligt i att bestämma andra människor. Jag hittade en gammal film som förklarar en amerikan, jag tror han är en sorts politiker från 1900, jag tror det är 70-talet, som kommer bli en sån här shortcut för mig, som förklarar skillnaden mellan demokrati och liberalism och nationalism på 50 sekunder. Så den är så jävla bra. Men det är lite så. Det handlar om, tycker jag. Det är det att man numera, i och med att vi har New World Order som står överst på agendan, det är lika med att vi är överens om, alla vi som ingår i den här pakten, vi skiter i våra länder. Vi ska montera ner allting där. Det är ungefär som en familj monterar ner sin egen gräns mot sina andra omkring, va? Skyddet av den egna familjen. Fast det här är i större skala. Skyddet utifrån mot vår nation. Och det bottnar i att man inte vill ta ansvar. En familjeförsörjare, en vuxen människa vill ta ansvar för sin familj. En politiker i Sverige, den stora familjen i Sverige, vill man inte ta ansvar för. Man vill slippa det, men man vill ha jävligt bra ersättning, och man vill gå på de här cocktailpartierna som jag kallar det för, och få ryggdunkningar, va, från andra länder. Åh, vad duktiga i Sverige, vad har ni gjort? Ni har tagit bort den rätten också. Ni har urholkat grundlagen, snart är kungen ryker också, ena med tredje. Och ja, det är så vi jobbar idag. Det är okej. Okay. Varför? Därför att alla andra är likadant i det skiktet längst upp.
i och med att andra gör det så kan det inte vara fel. 5 miljarder flugor kan inte ha fel. Ät mer skit, som brukar säga. Det är liksom så att vi ska gå på den devisen, va? Ja, då är de helt rätt ute. Men för vanligt folk, de blir förslavade, de är förslavade och de kommer bli ännu mer förslavade. Och de kommer inte äga någonting och de ska vara lyckliga, påstår ju då Klaus Schwab. Med det menar han så här, ni kommer inte äga någonting, ni kommer få hyra tillbaka för alla pengar ni tjänar, va? Men ni kommer att bli lyckliga för att ni tvingas vara lyckliga. För om ni ens tänker tanken, som vi också har kontroll på, att ni känner att ni inte är roliga, då kommer vi avrätta er. Ni kommer gå i avfallskvarnen och sen till sopförbränningen som kommer då värma huset för de som är lyckliga. Ungefär så, grovt förenklat, men tack för det. Hej. Ja. Får jag bara säga en sak, Öystein, vill du ta Klaus Schwab i kära och fjärde också? Ja, alltså allvarligt talat, va? Jag tycker inte om våld och så vidare, va? Men i min värld kan jag säga, va? Så är det kula huvudet som gäller för honom, va? Rakt upp och ner, va? Om jag doppar han i kära och fjädrar och slänger han då ut över den platta jordens horisont, så att säga, va, så kommer han krabbla sig tillbaka upp igen, va. Så i hans fall, han är så farlig för hela mänskligheten, anser jag. Jag anser att det är min uppfattning, ni får tycka vad ni vill. Min uppfattning är att han är livsfarlig för mänskligheten. Och det är så många som tar rygg på honom, va. Så det enda raka, det är en kula huvudet på honom, va. Han ska ha samma medicin som han har då. Han har bokstavligen själv inte skjutit ihjäl människor, men ni vet vad jag menar. Det är symboliskt talat, va. Och så är det, va. Den människan är så farlig, va. Han har inget existensberättigande på denna jord. Och då får man sätta en kula i nacken på honom eller i huvudet, va. Och det är den jävla Palme. Han som sköt Palme, han borde ha skjutit istället Klaus Schwab. Det har varit betydligt bättre jobb, va, än lakejen Palme. Tack. Tack. Mm. Ja, nej. Alltså, jag är varken för Ryssland eller Ukraina. Alltså, jag är inte för... Jag är nog inte ensam om vi inte var för något krig överhuvudtaget. Jag tycker det är bedrövligt och hemskt. Men man kan ju ställa frågan så här. Vilka har ställt till med mest med krig? Är det USA eller är det Ryssland? Och det hjälper ju inte i den frågan i det här kriget. Men man kan ju ställa sig frågan i alla fall. Och varför? Jag tror så här. Jag vet inte. Jag kanske är ute och cyklar nu. Men... är det inte så att amerikanerna alltid har velat tjäna pengar som tusan på, ja, det, hur hemskt det än låter, på krig? Eller jag kan ha fel. Men något konstigt är det i alla fall som inte jag begriper. Och det här med New World Order. Mm. Jag tror inte det kommer att fungera. De kommer inte lyckas med det. Och inte heller, vad heter det forumet? Economic Forum. Ja, just det, Economic Forum. World Economic Forum. Jag kommer att lyckas överhuvudtaget med någonting utav de där grejerna. Det är vad jag tror. Jag kanske har fel. Alltså det här, alltså det kommer att vara ett långt krig. Det är mycket möjligt, som Öystein säger, men... jag hoppas av hela mitt hjärta att det löser sig på det bästa sättet för bägge parter. Tack. Stefan. Jag vet inte, vad hade vi en fråga någonstans här? Ja, det var kommer det fungera? Jag hann inte med. Nej, men det börjar med något. Jag tappade lite för du gick från ett ämne till ett annat. Vad börjar vi med? Vem som startar krig var det, va? Ja, USA eller Ryssland. Vem som har haft mest med krig? Det behöver vi. Det vet ju alla. Det är USA. De är ju världsmästare på att starta konflikter i alla fall. Det är väl kanske inte alltid att de själv går in i krig, men de är jävligt duktiga på att dra igång dem. Men... Ryssland har varit någon i enstaka någonstans, men det är väl mer för att skydda lite intressen kanske så, men USA är väl den stora upprorsmakaren, så skulle jag väl vilja se det. Sen var det någon fråga till det, va? Som jag inte riktigt... Ja, men om det är New World Order. Ja, men det var det sista, men det var en till däremellan någonstans. Ja,
Skit. Ja, jag har redan glömt. Nej, jag ville ta när jag fick faktiskt en fråga här. Även om globaliseringen pågår, men hur slutar NATO-grejen? Känns som Turkiet inte godkänner oss. Jag tror ju att min tro till detta, nu om jag får bara hoppa lite från ämnet då, är väl att NATO, eller Turkiet använder ju Sverige och det som händer, de här småsakerna som sker, och gör dem väldigt stora för dem för att ha det som påtryckning för annat, för att få igenom annan politik, för att få igenom köpet av F-16 till exempel av USA. Jag tror ju att Turkiet personligen har de mer skit i dem om vi går med i NATO, men de använder det som påtryckning, som för att de vet hur viktigt Sverige är för NATO rent geografiskt, så är vi ju den viktigaste punkten mot Ryssland egentligen, med Gotland och allt detta. Vi äger ju liksom, äger man Gotland eller Bornholm? Ja. Nej, men då äger man Östersjön, så är det ju. Det handlar ju om dominans överallt, så är det ju. Och det vill ju klart NATO få in en fot i den biten. Men så det tror jag att det kommer nog säkert. Det är inte för att jag vill det. Jag är så emot det så det finns inte. Men jag tror det kommer gå igenom på ett eller annat sätt. Det är bara att någon får ge efter bara. Tack för mig. Kan ni? Ja, det var någon som skrev här också att man skulle bara låta kvinnor sitta i skyddsrum. Det var bara, det är ett spår utanför ämnet så att säga, men då kan jag bara säga så här. Vem var det som, var det inte Margaret Thatcher som var väldigt krigis också? Men vi ser på dem, Leo Morgan. Det är Carina nu, sen är jag. Ja, Carina. Ja, alltså, jo, nu är det i stort sett igenom. De har inte satt galler bara framför fönsterna och de... Hitler har inte kommit på riktigt genom Klaus Schwab, men det är ju en tidsfråga innan vi sitter inlåsta, innan pengarna är slut och den som har startat mest krig. Jag vill säga så här att jag tror det är både Ryssland och USA, och Margaret Thatcher kan jag inte så mycket om, men det kanske inte gör någonting heller. Vi ska ju inte veta för mycket heller, och säger vi för mycket sanning som massmedia inte tar upp, eller gammelmedia. De här fria medierna försöker ju ta upp i alla fall sanningen till ytan, som exempelvis Ingrid och Maria och de på SvepTV och Östen och många andra. Jag kan inte räkna upp alla kanaler. Vi försöker ju säga åtminstone sanningen. Men jag är rädd för nästan morgondagen. Jag är rädd för att vi kommer närmare 2026. För vad händer på vägen dit? Vad händer på valet? Vad händer 2030 när Klaus Schwab och säga New World Order, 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 order. Ja, tack. Det var det jag hade att säga. Ja, ja, okej. Okay. Ska jag börja då? Jag tror att du, Morgan, sa att World Economic Forum kommer inte att lyckas. Nej, men man ser så här, det tror inte jag heller på lång sikt, va? Men varför ska man låta en halv mänsklighet förgöras för att bevisa att de inte lyckades? Alla den här typen av styrelseskick har ju historiskt sett inte fungerat, men det kan ha tagit väldigt lång tid att det blir en revolution och så vidare. Men det vi kan göra nu, det är att avslöja, att skilja de onda människorna från de som vi inte i alla fall upplever som onda idag. Och de onda, det är de som deltar på World Economic Forum. Det är, hela listan har jag redan publicerat på min kanal ihop med Håkan också. 2600 delegater, de flesta från näringslivet, men även politiker. Och i Sverige så vet det bara en. Och det är våran 27-åriga, knappt torr bakom öronen, minister, va, som aldrig har sysslat med miljöfrågor och klimatfrågor, som vi där ska hålla tal. Hon åkte dit, va, och hon är perfekta offret för Klaus Schwab. Young Global Leader, som det heter. Va? Det finns många andra exempel i världen på det. Va? De tyrannerna som har ploppat upp. Va? Titta på Kanada, Nya Zeeland. Nu har hon visserligen avgått, den här nyzeeländska dårkvinnan helt enkelt. Men så ser det ut. Va? Och de ska vi hålla ögonen på.
Och notera det, säger jag till alla människor i vårt land och egentligen hela världen. Notera vilka som åker dit. Både näringslivet och BlackRock, de hade ett eget hus där de har hyrt in sig på, va? Med svarta bilar och grejer. Va? Och de vägrar svara på frågor också. Det är deras signum, kan man säga, för alla dem. Va? Men de som stödjer det här, som åker dit, som låter sig mutas. Finns inget annat skäl att åka dit, va? Annat än att wow, här kan jag tjäna pengar, här kan jag göra en karriär och så vidare, va? Fantastiskt. Titta på alla andra mina kriminella bröder och systrar, va, som har varit där. Hur fantastiskt fin reträtt de har kunnat göra, va? Vilken framgång, va? Det handlar om. Bevaka dem, säger jag. Notera vilka det är. Spar listan på namnen. Och bojkotta de företag som exempelvis då lyser med sin närvaro. Eller lyser. De är där med sin närvaro. Jag ska inte säga lyser. Det är för starkt ord. Men gör det och bojkotta dem. Jag försöker vara idag kategorisk själv. Med allt jag köper. Mat, rubb som stubba. Vem är ägare till det här företaget? Ja, det blir det. Okej, vem äger det i sin tur? Och vem äger det i sin tur? För det är så det ser ut, va? Längst upp, va? Är det globalistföretag, va? Då åker det bara fet bort. Och det, så är det. Alla kan inte köpa mat från bönder och liknande, va? Men gå ner i det småskaliga, säger jag. Kostar lite mer, men då har du kanske en visst hopp om din frihet. Och häng ut dem. Häng ut dem. Som jag gör det många med mig. Försöker i alla fall. Häng ut de här fascisterna, de här satanistiska människorna som både åker dit som egenskap av jag kan gärna låta mig mutas och de som att dig vill jag köpa. Vi har så mycket pengar för vi har lurat av vår befolkning så mycket redan. Vare sig man jobbar i vaccinindustrin eller något annat. Va? Så vi har jättemycket pengar att muta alla andra för. Så att det är så snurrar och sist och längst ner där står vanliga knegarna med lång näsa, va? Och är slavar. Det kommer inte att hålla långa loppet, va? Men låt oss stoppa det här så fort det bara går genom att hänga ut dem. De ska inte få en enda poäng, tvärtom. De ska hängas ut och de ska förföljas, de som har varit där. Va? Och det gäller även de andra organisationerna egentligen. Alltså framförallt de världshälsoorganisationerna, va? Men även FN och EU och så vidare. Men just nu har ju de tagit lite grann kommandot. Va? De har 5000 schweiziska soldater, militärer alltså. Man säger så, som försvarar den här anläggningen. Va? Bara det är ju det är ändå, Schweiz är inte mer i EU vad jag vet. Och jag menar, de har ju typ sådana här folkomröstningar och liknande. Va? Så det är förvånande att de ställer upp på det här. Va? Det är för mig också en jättelarmklocka som bara ringer sig hela tiden. Hur fan kan de göra det? Upplåta en hel stad i Davos. Men det finns andra, Rebel News fick ta på exempelvis den här jävla vdn för Pfizer. Och den har jag lagt ut igår. Kan ni kika på 6 minuters mycket intelligenta frågor. De frågor som aldrig mainstream media skulle ställa om de fick chansen i en studio. Och definitivt inte på ett podium på World Economic Forum. Snacka om tillrättalagda frågor. Va? Här sitter folk och säger, det låter ju vackert. Va? Vi ska Åh, klimathot, det ska vi rädda. Och maten i världen, det ska ha grön omställning. Och korna ska inte fisa längre. De gör vi så med. Och bönderna gör vi så med. Och alltså, va? Vad fan håller de på med? Ser ni inte det, människor, säger jag till er. Jag räknar mig till folk här. Nu är det dags att bara sätta ner foten som man gör i vissa sydeuropeiska länder i högre grad. Va? Där man liksom vågar säga från. Det har varit väldigt tunt med det i Sverige, måste jag säga. Tyvärr. Och det beror på att de har haft en effektiv fostran genom decennier från dagis hela vägen upp, va, till att vara en lydig medborgare, va, och en övertro på överheten som ska vara din räddning. Och det är de som ger bidrag till dig när du får det svårt. Och vi ska se till att du får det svårt så vi sen kan ge dig bidrag som i sin tur finansieras av dina bröder och systrar. För det är skattepengar. Jättesjukt system. Okej, jag var långrande där. Tack. Det gör ingenting. Jag pratar så bra också. Ni pratar bra allihop. Okej, vad tycker ni att vi ska ta upp för någonting nu som ni har på hjärtat som är viktigt för det? Ja, vi kan ta upp den svenska regeringen, kan vi ta upp om du vill. Ja, men jag tänker så här innan dess. Är det något mer utrikespolitik ni känner för som ligger varmt om hjärtat som ni vill? Som ni har reflekterat över nu den här veckan som har gått? Nej, jag vill Morgan. Ja. Jag skulle nog vilja påstå att vi mer ska prata om saker i detta land, Sverige.
För det är, vi får fan belysa de problem vi själva har innan vi ens kan prata om utlandet, känns det så. Nej, nej, men jag bara... Elen kan vi prata om också. Elen kan vi prata om lite. Jo då, ja, det hade jag redan tänkt av. Men ja. vi tar inrikespolitiken nu. Okej. Okay. Carina, var först där då. Ja, okej. Först och främst så tycker jag att det är en riktig skallorom, Ulf Kristersson. Nu ska vi äntligen ta tag i problemen. Nu ska allting bli så bra. Vi har lovat SD och vi har lovat L och KD. Och det är så bra med Ebba nu. Nu tar vi tag i problemen. Och vi ska bara stå i riksdagen och lova och lova och ljuga så mycket vi bara kan. Det säger han givetvis inte. Men problemen under tiden här i Sverige växer. Och växer och växer. Då tänker jag nästan på tjuren Ferdinand som blir större och större och större. Som alla andra problem. Och det är än en gång, det är globalisterna som styr Sverige. De styr världen. De styr våra tankar, pengar. Ja, jag väljer att stanna där. Då väljer jag att lämna över till Öysten. Ja, varsågod. Förlåt, ja. Stefan. Ja, Stefan får gå. Det var ju så där, vad var frågan? Var det inrikespolitik, Ulf Kristersson? Ja, inrikespolitik. Ja, den, ja, i och för sig, vi har berört den i många lördagar, va? Och den är ju totalhaveri. Och det spelar ingen roll om det var den gamla regeringen som är totalhaveri. Och nu försöker hon överglänsa då, genom små pikar då, Magdalena då, till sittande regering, va? Men hur kan hon göra det? Hon var ju minst lika jävlig mot Sverige som nuvarande regering är. Det är samma jävla kålsupar. Det beror på att de är globalister. Och de sitter i samma hus i Rosenbad. De klappar varandra på ryggen. De fikar tillsammans. De käkar lunch tillsammans. Det finns många såna här kompisförhållanden över partigränserna. Ja, jag tyckte ju faktiskt att hon eller han, han är trevligt privat och sådär. Man kanske inte håller med politiskt, men privat. Men vad fan, varför gör de inte så i politiken som är privata då? Det är alltså två olika världar. Och den ena världen handlar om att förtrycka, utöva sin makt. Det är makt berusar, det är som en drog. Det är liksom att de får endorfiner i kroppen, va, genom att bestämma över andra i egenskap av sitt ämbete. Och det är de vidraste människorna, tycker jag, på denna planet. Det är de som går igång på det här och tycker att jag mår bra av det här. Och då vill jag syssla med det här, att förtrycka andra människor. Tala om för dem vad de får göra och inte göra. Det är klart vi måste ha en viss ordning, polis och så vidare, va? Inom vissa gränser. Va? Men när man ger sig på 87-åriga damer på stan som försöker demonstrera mot att man inte har mat för dagen och så vidare, va? Att polisen gör det, då har man gjort ett övertramp och då ska man bara ut ur den kåren. Det finns många bra poliser, va? Men det är bara ett exempel. Så här ser det ut. Det måste tillbaka till att bry sig om oss själva, vårt eget land i första hand. Och då får vi till att börja med egentligen lämna FN, lämna EU, lämna WHO och alla de här, inte minst att lämna, det är inte medlemskap i WEF, alltså World Economic Forum. Men ge fan och vad det är. Bilderberggruppen, dit åkte förra socialministern Hallengren i USA. Vad fan hade hon där att göra? I Bilderberggruppen, det är ju för alla som är lite upplysta vet ju, det är ändå också en jävla mutorganisation med hemliga möten, hemliga dagordningar. Ja, det brukar ju finnas en dagordning för sig nu för tiden. Men protokollen efteråt finns inte heller, va? Och det är vakter omkring och så. Vad är det för jävla trams? Bojkotta skiten och bry dig om ditt eget land. Det är där vi måste börja. Och då säger jag, ja, någon måste börja där. Men att snacka så här, det går ju bra, va? Och politikerna vet ju att det behöver inte bli som den här kanalen. Sitter och chattar hos Morgan. Det är några hundra som tittar på det där. Det behöver absolut inte bli så. Alla andra, de är lojala följare. De är betande får i en hage som följer vår ledare, eller våra ledare som är oss då, säger då politikerna, va? Det är ett självspelande piano som är effektivt. Man måste säga att de har varit skickliga att utarbeta fram det här under decennier. Och det funkar faktiskt väldigt bra. De håller folk i schack. Massan, de flesta. Och jag vet inte hur man ska... folk verkar så degenererade, va? Så att jag vet inte hur man ska kunna komma till någon lösning på det här. Alltså det måste väl ännu mer ner i skiten. Men när atombomberna ramlar ner i skallen på dem, då är det så dags att vakna, va? När Sverige blir en askhög, va? Tillsammans med övriga Europa, va? USA flinar i bakgrunden, bra, då har vi räddat, nu sköt vi fram våra
alltså frontlinjen var från oss här. Nu lägger de ryker också en del av deras storstäder, men ändå det här är sinnessjuka människor, psykopater, livsfarliga som styr världen nu, eget syfte bara, plus att de har psykiska sjukdomar som gör att det är, ja, nu kanske jag gäller från ämnet lite grann, så jag gör ju det ibland, men jag stannar där, men så är det i alla fall, det är min världsbild. Och till svenskarna hjälper inte att säga svenska politiker bryr om Sverige, det kommer de inte göra för att jag ser det, de skiter i det. Ja, tack. Nej, jag säger bara så här att det har ju rätt där, Öystein, att det är de som styr, globalisterna som styr, det har vi sagt hela tiden. Okej. Okay. Men så är det också, många, man får ju ibland frågor i kommentarsfältet, men vilka är de då, globalisterna? Ja, då vill jag bara inflika där, globalisterna, det är de som har det gemensamma, om man ska grovt förenkla, det gemensamma intresset av att bara sko sig själv och ha någon annan att skylla på. Med andra ord, längre upp då, FN, World Economic Forum, och att jag blir rikligt avlönad. Det är alltså människor som i min värld är ondskefulla, de är tyranniska, och de är globalister. Och de finns lite här och lite där, men framförallt så finns det med ledarskiktet. Alla, de som tiger, de håller med. Alltså, alla som i riksdagen inte ställer sig upp och säger att vänta nu, det här vill inte jag vara med på. Det här är fel. Nej, de är partilojal och följer den här jävla ondskefulla agendan istället. Och de människorna, de är egoister, de är tyranner i min värld, och de ska bort helt enkelt. De är farliga. De är farliga för oss vanliga människor. Jag ska säga så här bara en kort grej, och det utanför boxen, och det är det att vad är Christer, frågar de, och vad är sheriffen? Men då säger jag så här, jag har bjudit in allihop. Så att, och Christer vet jag, han var upptagen för han var ute och reste någonstans eller något. Så att, men jag skickar en hälsning till Christer. Du, får du tid över? Han är ute och jagar kjoltyg. Så säger han välkommen. Ja, även sheriffen givetvis. Och även... Men han heter Tim. TV-Tim. Sweden. Ja, ja. Nu är det på Stefan. Förlåt? Ja, nu har jag nästan glömt av vad jag skulle säga. Jag hade... Nej, kom igen nu, Stefan. Ja, lugna. Jag ska bara se min backa bandet här. Jo, när vi pratar om globalismen hela tiden och sånt här. Men deras största verktyg till att... Alltså de får ju inte igenom någonting om inte de får folk och regeringar med sig på någonting. Så, och vad är det deras största verktyg? Det är ju media. Ja. Det måste ju, det är bara media som kan visa. Det är det första man kan göra om man nu vill hjälpa sig själv och hjälpa andra. Arbetskamrater, det är att få folk till att förstå vad media är idag. Vad det har blivit. Jag menar, de kan ju få ett gängmord. Det ser ut som någon program om förskolan om de vill det. Alltså, de kan ju få allting. Hade de visat det bistra sanningen. Hade de åkt ner i gruvorna där och visat de är kobolt. Hur de gör när de tar fram batterier till exempel nere i Afrika där. Där det går 16 000 personer och plockar kobolt för hand liksom och dö som flugor. Så hade folk kanske inte varit så jävla intresserade av elbilar. Alltså alla de här, det handlar ju om att media sköter ju inte sitt jobb. Jo, det gör de, fast inte på det sättet som de borde göra. De ska ju visa sanningen för folk. Vi vill ju veta hur fan det ligger till. Jag har nyheter, så vill jag ha nyheter som är sanna. De kan ju få en nyhet till att bli osann fast ändå med en sanning i. Så ja, de vrider och vänder på det. Så att, och det är det här jag menar. När du har människor som inte har förmågan att tänka själv. Alltså inte som aldrig någonsin ifrågasätter. Alltså jag är ju ifrågasättande, det tror alla i panelen här är. Jag är ju väldigt sådär, jag försöker alltid hitta, inte leta problem i saker, men
när jag hör någonting, ett beslut som ska tas eller något, så börjar mitt kvarnhjul gå igång till att jag måste ju försöka hitta, finns det något i det här med att göra en konsekvensanalys i mitt huvud, vad kan ske nu om vi går med på detta? För det vet man ju många gånger, ett beslut kan vara jättebra, men sen när sanningen kommer fram bakom beslutet som inte ledningen berättade, så drabbar det folk. Och det här menar jag, det är de människorna som inte har det ifrågasättandet, de går ju på det. Och den lilla klicken som blir kvar, det är vi som sitter här och många gånger bara gnäller och gnäller. Det går liksom inte att få de här människorna till att förstå. De fattar inte. Och börjar du prata om det så är det, då sitter de så här. Då blir man idiotförklarad. Det är jättekonstigt. Tack. Ja. Var är Carina nu? Ja, jag har försökt väcka alla i min omgivning, men de skrattar och säger att det som finns på SVT och massmedia, det är sanning. Jag vet ju bara min egen före detta svärmor. Jag ska titta på Rapport nu. Nej, men sluta. Du kan ju inte mena att de säger sanningen, Carina. Jag vet det. Jag är 76 år gammal. Jag vet det. Har jag varit med så länge som jag slutar. Det är ju inte en sanning. Men jag vet inte ens vad globalismen betyder och så. Och förklara för henne. Det tar ju minst bara 3 timmar att förklara för min före detta svärmor vad globalister är. Och växande företag och pengar och så. Så det är svårt för många äldre faktiskt att sätta sig in i det. Och vad händer? Jo, man ska hämta barnen på dagis, man ska jobba, man ska handla, man ska göra allt med detsamma, va? Och du ska se på Let's Dance, så det är tacomys och sen ska du sätta det in. Det vi pratar om, för dem är det kanske mycket svårt att ta dementa människor. Alltså är det inte så, Östen, att dementa människor vet ju inte ens vad de är. Tack för mig. Ja, just det. Ja, nej, alltså, precis. Det var ju bra talat. Absolut. Och jag vill spinna vidare på också det Stefan sa. Var helt rätt ute. Va? Och jag har sagt det i andra tillfällen också. Min uppfattning är liksom att de största skurkarna egentligen, det är media. För det är det starkaste verktyget som de här farliga, tyranniska ledarna vi har idag. Det är nästan alla som är det. De som tiger, som jag sa nyss, de håller med. De är också tyranner. Det är bara ett bekvämare sätt att vara tyrann på. Men hade de inte haft media med sig som basunerar ut deras falska budskap och som bygger på att hjärntvätta folk egentligen. Men jag kommer lägga ut förmodligen, när man hinner idag, ett avsnitt då från Redacted med Clayton Morris och hans fru Natalie, som har den kanalen. Utmärkt kanal, får jag säga. Väldigt mycket. De har en live varje dag från 16, va? Men en del grejer lägger de också ut på YouTube. Då kan svensktextare genom att fultexta på helt enkelt på YouTube. Så kan flera av oss som kanske inte behärskar engelska följa med här. Och i dagens avsnitt då, som jag ska försöka dela det på 17 minuter. Det handlar om Ukraina-krig bland annat. Men det handlar också i slutprogrammet väldigt mycket om media. Hur de jobbar. Och Clayton Morris, han har ju varit ankare på Fox News en gång i tiden. Det här är inga som sitter i en källare och tycker att nu ska vi börja med en egen kanal. Va? Det här är professionella människor som är journalister och duktiga. Men de har tagit avstånd från de här mainstream-media i USA. För det är en amerikansk kanal. Men det han säger då, tydligt, va? Ett mönster som media har, mainstream-media ska jag säga då. Va? Det är bland annat att den här falska notisen, den blåser man upp då. I löpet nästan, va? Men på första sidan. Typ att nu har återigen, ta ett exempel, taget i luften då. Ryssland återigen har bombat ett sjukhus. Och det är en falsk nyhet då, oftast, för att det mesta som skrivs där är falskt eller tillrättalagt eller på ett annat sätt för att förvirra och bedra människor. Ja, men sen då, det är det som de menar, Clayton Morris här, det är det som sätter sig på näthinnan. Det är när man brukar prata om det här med upprepning, så här, gör så. Och till slut så gör man så bara för att människan, hjärnan funkar så. Det är hjärntvätt kan man säga. Men då är det så här, i andra upplagan lite senare, då har man flyttat ner det där. För då har det kommit andra, mer vakna journalister som kanske är fria också. Så som exempelvis Redacted.
Och de har en analys. De har kanske reportrar på plats i Ukraina som visar att det här var en false flag. Det är Ukraina som har bombat sitt eget sjukhus och sen skyller på Ryssland för att de ska få mer vapen utav väst, bland annat Sverige. Det är så det funkar. Det är därför som mainstream media är de farligaste och de mest vidriga utav alla. Så alla ni som jobbar kvar där inte sagt upp er än, va? Ni är medskyldiga. Ni vet att det fungerar på det här viset, va? Och det är bara shame on you, säger jag. Men det är så fan skiten fungerar. Ja, och, ursäkta mig. Nu kommer... Hej, det här var ett nytt ansikte. Hejsan, Henrik. Ja, hej. Jag ska bara avrunda här kort då. Så att kika gärna på det. För de som inte förstår hur det hänger ihop där. Men det är därför jag menar också att mainstream media, de är de största förrädarna. För om de hade varit skött sitt jobb korrekt och rapporterat med riktig journalistik, va, och sagt till sig själv, men vänta nu här, det här verkar inte stämma, så hör ni öronsnäckan säga, ja men fortsätt med det, det är falskt, men vi kör på den linjen, och det beror på ägarna, de äger globalisterna äger media i Sverige, det är två företag som äger hela media Sverige kan man säga, och staten, och då, därmed så blir de vet det här är bästa vapnet att hjärntvätta folk, det är media. Folk tror att det här är riktiga nyheter, precis som du sa Karina, med din förra svärmor eller vad det var. De vill inte höra någonting annat heller. Människor är ganska enkla på så vis att jag vill inte höra eländet. Jag vill liksom, det var en annan kontakt eller vän till mig som sa så här, ja, jag har en kompis eller en vän eller en släkting tror jag till och med var som var 80 år. Va? Alltså, jag vill inte veta om att en annan världsbild än den jag har. Det är samma sak som att säga till sig själv att jag har levt en livslögn. Om man är 80 år så har jag levt en livslögn i 60 år utav dem kanske. Och det vill man inte, det är obehagligt, det är smärtsamt. Det vill man inte vara med om. Då blundar man hellre och stoppar ett sånt strutsen som man brukar säga i huvudet i sanden så försvinner den obehagliga, otrevliga verkligheten. Men då kommer det heller inte bli någon förändring. Man måste fejsa sanningen, det jag tycker är sanningen i alla fall, så får ni tycka vad ni vill, för att kunna ändra den, va, kommer man inte fejsa den, va, och tycka att det är jobbigt, ja, då är det bara godnatt. Ja, tack, det var långrande. Ja, tack ska du ha, Husten. Nu vill jag att du presenterar dig, Henrik. Ja, hej, jag heter Nils-Erik Henrik. Du är nykomling här nu. Ja, jag ser det. Ja, just det. Jag kanske inte kan säga så mycket nu. Jag har varit uppe hela natten så att jag ligger fortfarande i sängen här. Men jag slog på i alla fall för att lyssna på vad ni säger. Ja, ja, vi har pratat om utrikespolitik och nu har vi kommit in inrikespolitik. Vi ska ju hålla oss till det nu och... Men ja, jag håller kan med. Du presentera dig lite grann så där. Ja, du vet hur det är på YouTube här. Men du kan presentera dig. Tala om. Ja, ja. Okej. Jag är författare och jag har skrivit 8 böcker och jag har varit politiskt aktiv förut. Jag har varit partiledare för Nationaldemokraterna och jag har väl deltagit i den politiska debatten med hundratals, kanske 1000 artiklar under en 20-årsperiod. Jag har också, som tack för det, blivit utsatt för mordbrand och mordförsök. 3 bilar vandaliserade, en uppbränd, förgiftad hund, misshandlad och en massa andra saker. Och hängs ut i pressen som rasist och så vidare. Så det har varit tacken för det man har fått betala. Men det gör jag gärna då, än att vara en slav under etablissemanget och en nynkrygg som inte tör säga sin mening. Jag brukar säga det och jag skriver på internet. Jag är rasist. Jag anser att det finns olika raser och att det är olika egenskaper de har. Och det är bara att konstatera. Och jag kommer aldrig att acceptera det här multikulturella samhället och det falska vi ska nog vara lite försiktiga med att prata om det där som du sa, olika raser och sådana här saker. Det är inte det. Ja, okej. Ja, så vi får, kanske inte jag får lägga upp den här videon.
Jag var jättekritisk mot samhällssystemet, men du kan fortsätta om du vill. Ja, vi kan ju ta det, nu får jag inte säga det, men det är ju en viss folkgrupp som sköter de här sprängningarna och skjutningarna, men det är uppenbart ingen utav de här PK-media nämner detta. Att det invandrar problemen. Vi har haft massinvandring och det enda de har gjort är att skällt på SD och vi som har varit oroliga för samhällsutvecklingen. Jag har ju dömt för hets mot folkgrupp också för att jag har varnat för det här i alla år. Men tyvärr så hade jag ju rätt med råge. Och etablissemanget, journalister och alla, de har sin politiska karta och jämför den med verkligheten. Och när verkligheten inte stämmer mot kartan, då är det kartan som gäller. Vi har ju, nu, hela Sverige är ju förstört nu. Skjutningar och sprängningar varje dag, dålig stämning och ja, det går åt skogen fullständigt. Landet är förstört. Ja, vad har du för lösning? Tror du att det går att lösa då? Finns det någon lösning? Nej, jag har trott det förut, men svenska folket är för fegt, de törs inte. Det är slavsjälar, så många är kollektivmänniskor, de accepterar allting. De bara knyter näven i fickan och säger man någonting på diskussioner, på kaféer och så vidare. Nej, men så får du inte säga, tyst. Du får inte säga så där. Vad är det för vikingatal, va? Man ska kunna säga, jag är glad att jag har lite finst blod i med lite sisu och ryk ifrån. Man skulle inte kunna se mig själv i spegeln om jag inte säger sanningen. Och jag har gjort mitt i politiken och ja, nu får Sverige klara sig utan mig. Ja, just det. Nej, okej. Vad säger Stefan? Carina vill säga något. Carina. Jag måste tyvärr gå. Jag har ett ärende att göra, men ni får ha en bra lördag, så jag säger hej då så länge. Hej. Hej då, Carina. Hej då. Ha det bra. Tack för att du kom med. Nej, jag kan väl inte. Jag håller med Henrik så mycket han säger det. För det är med att blanda olika religioner, olika sätt att vara. Det är någonting man ska uppleva på charter liksom. Vill man åka till ett sånt land får man väl göra det då i 2 veckor. Det är det enda jag kan känna, för det finns ingen, det har aldrig fungerat, kommer aldrig fungera. Det här det är bara ett jävla påhitt att det ska fungera. Mm. Så att det är väl nummer ett, det är så jag känner i alla fall, för det. Och det visar ju sig gång på gång nu. Det är lite grann som jag tog upp innan och alla har pratat om här, att hur fan ser det ut i Sverige? Det är bortom när polismästarna, när polischefer, när de står och säger att det är bortom räddning, vi kan inte göra mer. Men det, jag tycker det är, alltså det ringer ingen varningsklocka hos en människa som sitter och tittar på TV4 när de säger så. Ja, så har jag ju, alltså i min egen värld, vi har ju påtalat detta att det kommer gå åt helvete. Det har vi ju sagt i åratal. Men jag menar nu är det nog många som hörde det, vad den sa i tv nu, att det har gått för långt, vi kan inte göra något åt det längre. Det är ju rent horribelt att det ska behöva gå så långt. Att du kör någonting så långt ner i botten så att det inte längre finns en återvändo. Innan folk förstår. För mig är helt sjukt. Tack. Ja. Sen är det ju så också att invandrarna, de skaffar ju så mycket barn. Så att det är ju matematiskt helt klart att de kommer att ta över. Ja. Vi kommer att bli en minoritet ganska fort. Ja. Och det var ju som den här som de föreslår nu ska bli centerledare. Han sa att vi muslimer kommer att ta över. Och han annonserar ju redan nu att han hatar vita medelålders män. Och så röstar de fram en sån, vet du, då tappar man tron på svenskarna. Och sen, vad säger Henrik? Eller vad säger Östen, men jag förlåt mig.
Ja, jag håller med Henrik här. Det är kul bekantskap att lyssna på det lite grann. Kloka ord tycker jag. Vettiga, sunda, jordnära ord. Inte ducka för någonting. Och jag tycker liksom, du snackar om raser. Varför kan man inte göra det för? Jag menar, Ja. raser, det är till och med, det enda som inte får snacka om ras, det är svenskar. Men titta på andra religioner. Där pratar man minsann om raser. Det är allt ifrån vad man nu kallar för raser, man har olika definition på det. Judarna exempelvis, kan jag bli en jude? Nej, du måste ha judiskt blod i dig, du är en egen ras. Men de är inte rasister tydligen. Men vi är alltid rasister så fort man nämner ordet ras. Om en björk pratar med en tall och säger så här, du är en annan ras. Vad fan, du är rasist, du för helvete. Jag vill se dig inte själv, du har ju barr och jag löv. Alltså, vi har utvecklats olika för fan. Det är evolution kallas det för. Så fungerar naturen. Vad är problemet? Problemet är Jo, att jag ska i ju. vissa kulturer, vänta nu, i Ja, vissa varsågod. kulturer så har man mer problem med vissa, särskilt när man blandar det va. Det funkar kanske bra i deras egen religion, i deras egen, det handlar inte bara om religion utan det handlar om kultur många gånger. Man blandar ihop kultur och religion. Men om man ser deras kultur då, håll oss till det ämnet, så kan det funka där. Men blandar du det, då går det käpprätt åt pipsvängen. Och det finns det otal många exempel på i världen där man har blandat de här, där man vill behålla sin egen kultur när man kommer till en annan kultur. Men vänta nu, ska du inte anpassa dig? Du som kommer till Sverige, och du kommer från exempel, det spelar ingen roll vilket land det är, du har en annan kultur. Ska man fortsätta med det? Men du är i ett annat land nu. Du är för fan i Sverige, här har vi svensk kultur. Men det är väl också skämmigt att ha en egen kultur. Vi ska inte ha någon kultur som en del ministrar har sagt också. Det är också fel. Allt är fel. Jag förstår att landet havererar. Och det är utom all räddning, säger polisen som Stefan sa också. Va? Ja, hur fan kan folk bara stå och ta det? Ser ni inte själva, säger jag till de som fortfarande sover. Vad fan som pågår egentligen? Har det gått så långt? Vi som är vakna, vi som har en alternativ uppfattning. Jag vill inte observera, jag vill inte säga att jag har en rätt uppfattning. Jag säger att jag har en egen fri uppfattning som inte stämmer överens med mainstream media. Sen är det alla ni som tittar och lyssnar. Det är ni som säger med eget intellekt och förstånd får bedöma, är det kloka ord eller är de andra klokare? Och skapa en egen världsbild. Men i min världsbild så är det som sker, det är ofattbart att de har lyckats så in i helsike bra, globalisterna och nationalförrädarna, med att skapa hjärntvättat folk. Jag kan stanna där, var det någon som tyckte att jag snackade för mycket, det är Ja, allt. jag ska bara säga så här att jag kan ju hålla med lite grann att man måste ju, du vet ju hur ställningen är här på YouTube. Det är inte jag som säger, vem som helst får prata om vad de vill. Men du vet Öystein att hur det gick med andra som Sveb-TV och allting sånt där. Jag vet själv, min kanal med 4000 följare vart totalraderade. Kommer aldrig mer kunna öppna en kanal där. Därför finns jag inte på YouTube. Jag finns på Sveb-TV och Rumble. Så. Då ska jag passa på att fråga dig. Vad ska man söka dig någonstans? Om man ska söka dig på, heter det Rumble eller Sveb-TV? Ja, du går in på Rumble. Och sen så skriver du i sökfältet Öystein Rönne. Då borde du få upp min kanal. Annars kan du bara titta i flödet, dagens video, så brukar jag finnas där. Åtminstone en video brukar jag under dygnet finnas där. Kanske med lunchklubben, med Håkan eller mina egna som jag producerar. Och sen är det lika på Rumble. Du skriver, när skriver du, där får du ta Ö, där skriver du Öystein. Då byter du ut Öna mot O. Öystein Rönne, jag tror det är utan mellanslag också. Och klicka på channel, då får du upp min kanal där. Har du lust att skicka de här grejerna till min e-postadress? Du Ja, har jag kan skicka dig länken till själva kanalen så kan man själv bläddra igenom där man Ja, det vill var se. jättesnällt. Ja. Jo, jag tänkte på det här med, vi pratar ju om raser och grejer. Jag är inte rädd för att prata om det. Men för att det är väldigt underligt att när det gäller djur, när det gäller hundar till exempel. Då kan du prata vitt och brett om raser och allting. Då är det inga problem. Men så fort att du Nej. kommer till människor, är inte vi också ett slags djur egentligen, om man ser det så? Ja, men är inte Ja. hundarna då? Alla hundar är ju rasister då, och katter och så vidare. Jo, det är de ju.
I konsekvensens namn måste det vara det. Fast de förstår inte själva än att de är rasister. Nej. Men det är konstigt också att när det kommer invandrare från jordens alla hörn direkt de sätter fötterna på svensk mark, ja då är de svenskar. Men om vi sticker iväg till Kina och är där ett tag, blir vi kineser då? Nej. Det är det ingen som säger att vi är kineser. Nej, du kommer aldrig kunna bli kines och inte något annat land heller. Åker du till Israel kommer aldrig kunna bli jude om du tar judisk blod. Nej. Kineserna, han gjorde en väldigt bra redogörelse för det här, Fabian Fjelling. Han flög i ett kinesiskt flygbolag under en period ganska nyligen. Och han frågade då ett av sina kollegor om pilot. Så, han ville testa liksom, gränserna och det är faktiskt skitbra sagt, eller frågat då. Men om jag flyttar till Kina, kan jag bli kines då? Frågade en vanlig människa liksom, då, som är pilot. Nej, det kan ju såklart inte. Men varför inte då, säger Fabian då. Någonting i den här stilen va? Varför inte då? Ja, men du är inte kines ju. Du är inte kines. Jag menar, vad fan? Det är den här basic. Alltså, man kan ju vara välkommen för det. Men du kan ju aldrig vara kines. Alltså, och det är den här logiken som vanliga svenskar. Man brukar säga så här. It's in the eye of the beholder. Så det är den som använder ordet rasist. Det är de som är rasister. För de vill göra det till rasistiskt för att slippa ta diskussionen om att vi är olika. Olika mentalitet, olika kultur och så vidare. Så vidare. Man vill kalla det för ras, det skiter jag i. Det är klart, gängare då, en israel då, exempelvis från Thailand, så får de barn. Då kan man tycka, ja men då borde de inte kunna få det om det var olika raser. Nej, det kanske är så. Men å andra sidan, om en chef sätter på en tax, så blir det väl en chef med korta ben, jag vet inte. Det är semantik på något sätt. Jag stannar där. Stefan har klokt också. Ja, Stefan har sagt med någonting, men jag ska ha en fråga att ställa till er. Innan Stefan, sen får du... Det är så här, vad tycker ni om det här när de avtackade den här centerpartisledaren nu, vad är det, hon heter Annie Lööf? I riksdagen. Jag menar, Åkesson gav ju henne en bok så tycken som hon har varit mot döm som hon har varit mot Åkesson, jag fattar ingenting. Men Stefan, du hade något att säga. Nej, jag tänkte sagt hellre en trevlig arab som har anpassat det svenska samhället än en vänsterpartist. Nej, men alltså det är väl lite grann, det är väl klyschigt att säga. Men det kommer ju alltid stå för. Jag har gjort så jag var lite, jag har uppfostrat sån. Att människor som beter sig och är fullt normala, alltså, då har det inte med hudfärg att göra. Aldrig varit. Det fanns inget som hette utfärg. Man kunde tycka det var konstigt första gången. Första gången såg en neger på och fattade inte vad det var. Jag stod och höll morsan i kylen. Vi stod vid ytterdörren. Jag vet, jag är framme och höll morsan i kjolen så här. Och tittade upp på den här negen som plingade på dörren. Det var ju iländare som var, du vet, i Sverige och skulle lägga asfalt på allas uppgångar. Du vet, de här iländarna som alltid kommer återkommande varje år. Och jag hade aldrig sett en egen innan. Helt chockad. Jag frågade han, vad fan var han så jävla smutsig? För jag sa till morsan. Nej, och så fick hon förklara det då. Att han kom från något annat land då. Men ända så var lite. Jag har aldrig haft några förutfattningar. Vi har aldrig haft några rasistiska förutfattningar mot någonting. Överhuvudtaget. Det är ju när beteendet är importerat. Det är ju först då man blir förbannad. Det är då man börjar dra folk över en kam. Det är när folk inte kan bete sig. Så det är den här, nu säger de alltid sagt den lilla massan. Men det är ingen liten massa längre. För det är en jävla stor massa med folk som inte kan bete sig. Vi har det överallt. Det är inte bara en på en skola. Det är liksom, nu är det en på en skola som sköter sig och resten skiter. Alltså det problemet är ju, det är ju gigantiskt. Och det börjar ju där, skola... Hela den här biten. Så att det där med rasism har ju tappat sin betydelse. Då handlar det inte om det. Det handlar ju om att det är makter. Alltså andra makter. De ska ta över det här. Muslimerna ska ta över Sverige. Och det har ju varit deras agenda sedan 400 år tillbaks.
Mm. Det är liksom, vi kan inte vinna med krig. Vi ska vinna genom att överbefolka världen. Så är det. Det är deras agenda. Mm. Det vill jag bara ha sagt. Sen vad det gäller det här med Annie Lööf, att hon har slutat, det är väl jättebra, men de ersätter ju en dåre med en annan. Så att det, jag vet inte om det är så jävla jättebra egentligen. Men man vet inte, det kanske var en sån här bokbomb hon fick av Åkesson, det vet man inte. Istället för en brevbomb. Det kanske låg ett love letter i det också. Don't open till Christmas. Henrik, har du något att säga om det här presentöverlämnandet i, när hon skulle avtackas? Ja, jag tycker det är hyckleri. Det är spelat det mesta. Och så. De har ju varit som hund och katt förut och för att lämpa varandra. Och jag tycker det är väldigt märkligt. Det. Men jag tänker på vad förra talaren sa här om det här synen på invandring. Jag själv när jag var ung i 20-årsåldern och så, då hade jag som, jag kommer ihåg en gång jag försvarade några zigenarflickor mot folk som jävlas med dem och så vidare. Och jag hade en positiv syn på alla sorters folkslag och så vidare. Men nu genom massinvandringen så har man ju fått så mycket dåliga erfarenheter så att man har ju, det har ju gjort en att man är kritisk mot massinvandringen och att vi får in andra kulturer här. Och nu säger många, om man klagar nu och säger ja men de uppför sig så och så och så vidare. Ja men alla är inte så, får man till svar. Men då säger jag så här, om du ska gå och, på ICA och köpa en påse med äpplen. Det är 10 äpplen i påsen där. Och de, 8 är okej, men 2 är förgiftade med arsenik. Skulle du ta och köpa den där påsen då? Nej, det skulle man inte. Eller hur? Men det kan man jämföra med massinvandringen. Man får en massa skit in också. Mm. Ja, vad säger Öystein? Ja, vad då? Det jag minns här, det var att det snackade också om, om Annie Lööf. Ja, det var det. En förfärlig landsförrädare, en av de största i Annie Lööf. Och jag till och med en speciell video för 2 år sedan när jag bunkrade upp mig framför min borg här. Kommer hon besök kommer jag sänka med våra kanonartilleri här från Bornholm. Hon är en fasansfull människa tycker jag. Det är min personliga uppfattning. Va? Och det är för att hon har förrått Sverige som nation. Och, att de, och sen håller jag med då Henrik så här att vilket jävla hyckleri att stå i henne presenter. Vad fan ska de ha? I sådana fall så ska det svenska folket om hon skulle gilla henne. Men de är ju snart under spärren då för riksdagen. För hon har ju både pedofiler och ena och andra i sitt parti. Men senast så vill man ta över med muslimer också. Så att jag menar hon har ju en del byk och så att säga tvätta det sista hon gör kanske då. Ställa undan innan hon då slår igen dörren bakom ryggen på sig. Men att ge en presenter för att de har suttit i riksdagen va, och förstört landet och bidragit till det. Det är vilket hyckleri. Men det är så de funkar. De lever i en annan värld mot vanliga medborgare. Va? De kan, en del kanske sitter på tv och tycker så här, men titta vilket fint program. Här kliver hon fram va? Och låter udda vara jämnt va? Och gammalt gråll. Det slänger vi åt sidan. Nu ska vi få en present här. Hon som vägrar ens ta i hand med Jimmy Åkesson va, efter en debatt. Det är ett fruktansvärt tycker jag hyckleri va. Och jag säger bara hur man nackhåret reser på mig när jag tänker på det va. Så jävla illa tycker jag om den kvinnans roll, politiska roll. Sen är hon är privat. De är väl också dubbla och falska. Alltså en sida privat och en annan offentlig va. Men den offentliga det är den jag bedömer nu va. Och den det är min åsikt. Och jag tar med den friheten man så ska sitta fängelse i 20 år. Så jag har sagt det för vad jag tycker. Vilket jävla hyckleri. Fy fan vilken bedragerska. Och det är många andra i riksdagen som också är det. Och jag hoppas att de heller belönas med böcker sen och annat skit. Som presenter när de sen slutar. Vad fan ska de ha det för? Ge istället presenter till de som är uteliggare som ni har bedragit. De som inte har råd, pensioner, betala elräkning med mera. Varför får de ingenting för? Men det står Magdalena Andersson med stopps. Det är väl så här ett stoppkök ute va? Istället för att skänka halva sin lön till de här då. Det är ett sånt hyckleri utan dess like.
Så att, och sen vill jag säga så här angående rasismen. Ja, för några decennier sedan, då var det helt okej. Okay. Titta på Lorres olika program där. Och de lever ju fortfarande. Kjell Bergqvist, va, som numera bor i Thailand, som kommer hem och säger så här, ja, värnar om våra invandrare, va? Och det gjorde han för typ 5, 6, 7 år sedan. Ja, vad fan. Hur kunde han ställa upp ett manus på en film där han körde den här, de här två barnen? Han var, jag tror han var lärare eller någonting sånt där. Jag kommer inte ihåg vad svenska filmen hette. Och de kör liksom på en landsväg med två barn där bak. Så kör vi upp så här. Och det är han klämcheckat sätter Kjell Bergqvist. Så här, ja, det är tivoli idag att göra så här. Vad kul, va? Vad får de se då? Jo, längre fram på vägen så går en om jag ska vara politiskt korrekt så är då en mörkhyad person. Och det här är en spelfilm. Det är inte så länge sedan. Det är inte 100 år sedan den här filmen kom. Då tvärnitar han då på vägen och tar ut ungarna och visar så här. Kolla, vill du bara visa? Där borta, kolla. En riktig neger som går där. Ungefär som att en sorts jävla apa på Skansen, va? Och då tänker man sig, om han har så jävla gott hjärta, va? Hur kunde han ställa upp, och även om det inte är han som har skrivit manus, han var inte regissör, men han var skådespelare. Varför sa inte han där, nej tack, det här ställer jag aldrig upp på. Va? Och det är så här det funkar, va? Det är hyckleri och Lorry. Sprayet där, all skit försvinner. Rengöringsspray, all skit försvinner. Så sprayar de på neger på gatan, visar i tv. Och puff, så försvann negen. All skit försvinner. Det är, liksom, det är bara 30 år sedan, eller 20-30 år sedan kanske. Vad fan, allvarligt talat, nu säger de visserligen idag att ja, det där hade ju inte gått att säga idag. Ja, varför inte då? Vad menar du när du gjorde det? När ni sa det här, när ni spelade in det här? Hur tänkte ni då? Förklara ja. Hur ni tänkte. Det skulle jag vilja veta, men det får man inte höra. Hörrni, nu vart jag gick igång där, men det är faktiskt så här att jag ska hämta min fru från simhallen, satt med bilen här. Så att jag måste faktiskt runda av nu. Och då kan jag tyvärr inte höra alla checka repliker på mitt brandtal här. Jag tänkte bara fråga en enda så kort här innan du hoppar av. Vad säger ni om den höjda elpriserna? Så, alltså en man som har en pension på 11 000 får en räkning på 12 000 i elräkning alltså. Vad säger ni om det? Ja, men om jag ska svara då innan jag sticker, för jag måste faktiskt dra det. Då ska jag försöka vara kort den här gången, va? Elpriserna, det är maffian. Det är elmaffian, men ytterst de som styrs av dem, det är politikerna som i sin tur styrs av globalistmaffian, alltså globalisterna. Och det här är ett sätt att tyrannisera folket, suga ur dem pengar så att de inte har, så de får gå från hus och hem. Det har utvecklats ett företag i Sverige som min fru fick reklam ifrån på sin mobiltelefon. Hej, har du inte råd med hyran? Vi har en lösning för det. Vi köper upp din fastighet så får du hyra den tillbaka. Det är exakt det de vill, va, globalisterna. Och det här med elpriserna. Titta, vem är det som tjänar pengar på det här? Det är elbolagen. Sen kommer de att slussas vidare till staten för att sen gå till vapen till Ukraina. Och hålla kvar folket i en klo. Så här. Så. Jag måste sluta nu. Nu måste jag iväg. Okej, ha det så bra. Tack för att du kom in. Jättetrevligt. Hej då. Hej, hej. Ja, alltså, innan, ja, vi kan hålla på en kort stund till, va? Men jag tänkte ställa en annan liten roligare fråga här nu. Vad tycker ni om när glassbilen kommer och tutar på morgon? Ja, det var jättekul när man var lite. Det tyckte jag, det var ju en höjdpunkt. Men det är ju också ett jävla smart sätt till att få folk till att handla något som de inte vill. För du är ju tvungen att handla när den kommer. Det är ju elakt liksom. Ungarna är ju helt studs när den kommer. Så att, men nu vet jag att jag vet inte, finns den ens kvar längre? Jag har inte sett en glassbil på år. Nej, men det var ju smart, är du smart i alla fall som du säger. Det var ju ett jättesmart sätt, och så helst den här tutan då, va, som gjorde att unga, åh, glassbilen, och vet jag, alla mamma och pappa fick springa in och hämta sina plånböcker. De hade inte råd, men du vet, du kan inte göra barnen ledsna, så är det ju. Mm. Jag har faktiskt en gång faktiskt fått så här nej, för där jag bodde innan, vi bodde ju det på en gård. Och det gick, så såg Moa och hennes kompis, min dotter och hennes kompis, så såg de glassbilen komma körande och skulle upp till Fero centrum.
Ja. Så Rami sprang ut i vägen och ställde sig så här och så vinkade in den på gården. Men han svängde in på gården och ställde sig utanför där och körde den här gingen. Så jag tänkte, vad fan är detta? Nu börjar de åka ut på gårdarna nu, då går det dåligt för dem. Men så förklarade han ju det för mig då, att det var två barn som vinkade in mig. Så han kom varje vecka faktiskt då sen. Men det var det en gång, då hade jag inte pengar, hade inte möjlighet att köpa någon glass. Så att... Men sen kom han aldrig efter det. Men det var roligt, bara lite så. Men elpriset skulle jag vilja återgå till. Och det är väl någonting som vi har tagit i en live tidigare. Det ska inte få gå till så här. Jag menar, har en människa, får man ett elpris... Men det är en rättighet att ha el. Det är en skyldighet att ha el till huset också. Du kan ju inte koppla ifrån dig som det heter, utan du är skyldig att ha elförsörjning till hemmet. Och det ska på något sätt vara... Du ska kunna uppvisa bara att jag har fått en elräkning nu som är utan dess like, för priset har gått upp så och så mycket. Och kunna bevisa att jag inte förbrukat mer el än vad jag brukar göra. Då ska staten gå in och betala det, punkt slut. Då kommer de här priserna gå ner. Om alla stater nu hade fått göra så. I Norge och Danmark gör väl det redan, tror jag. De går väl in och har satt något tak. Men Sverige, vi som vanligt, de ska hinna suga ut så mycket pengar ur svenska folket innan. För det är väl så trots allt att när... Varje gång Sverige börjar bli ett, när medelklassen börjar bli, få råd att göra saker, få råd att kunna lägga pengar på att åka utomlands, få råd till grejer, det märks rätt fort, och då är det någon som trycker på någon knapp och så blir det någon lågkonjunktur och så är det räntor och så ska de suga ut de här pengarna ur svenska folket pratar jag nu. Ja. Sen är det, så blir det en slags återstart och så ska alla försöka börja bygga upp det här igen på nytt då. Det är, så funkar det ju, tyvärr. Ja. Så här är det, mina vänner. Slutord, vad tycker ni? Vad vill ni säga? Vad önskar ni er? Och, ja, slutord, helt enkelt. Jag skulle vilja kommentera då det här med elprisen och sånt. Det är ju så att hälften av kostnaden är ju skatter. Istället för att skicka ut en massa bidrag och administration och krångel, så skulle de ju bara sänka skatten eller ta bort skatten på el under tiden. Då hade det varit mycket enklare. Då hade det varit rättvist också. Ja, just det. Det är helt rätt. Ja. Ska jag hitta på något? Varför ska jag ha för slutord då? Nej, jag får ju tacka dig, Morgan, då, för att du tog på dig ledartröjan här idag och tog liven, så att det blev en live överhuvudtaget. Ja, jag ska säga så här då, att jag skickade en mail till Christer och frågade om det gick bra. Så tänkte jag som så att, ja, jag såg ju att det var ingen som ville ta det helt enkelt, så då tog jag det helt enkelt, ja. Så är det bara. Ja, det är jättebra. Det är jättetrevligt. Och sen vill jag ju tacka för våra nya panelmedlemmar. Det var jättekul att vara med dig. Ja, tack så då. Ett nytt ansikte. Som... Jag hoppas verkligen att du kommer med flera gånger, Henrik. Och att du... Jag får säga så här, va? Att det är kul att höra att nu du har köpt en ny dator. Ja. Ja, du har fått bra bild och allting och... Men ja, nästa nu... gång, Henrik, säger jag så här. De har skällt på mig för att jag har varit sen och inte kommit ut med liven i tid, va? Men det har varit strul med tekniken, det kan jag erkänna. Och det kanske inte är någon ursäkt, men... Ja. Det har blivit en tradition att det ska strula lite. Jag tog hela panelen och även alla i kommentarsfältet. Det är liksom, det ska vara lite krångel för dig. Ja, det ska ju vara det. Morgans live. Jag köpte nya hörlurar igår för att det skulle funka. Men det funkade till slut i alla fall. När jag tryckte på den där mute-knappen, då gick det bra. Ja.
Så att, jag hoppas att jag inte har sagt för mycket så att det blir stoppat. Nej, det hoppas jag också. Det är nog ingen fara med det. Nej, absolut inte. Nej. Och det är väl så att var det någon som sa det att vi har yttrandefrihet i Sverige? Jo. Men det är ju en handling med modifikation som det heter. För du kan ändå inte säga vad du vill. Men du har yttrandefrihet. Ja, just det. Ja, och säger man sanningar och så, då blir man straffad. Det var som domaren sa när jag blev dömd för hets mot folkgrupp. Att du har rätt i det du säger. Det är fakta om allting. Men du får inte säga det. Nej. Jag ska säga så här då. Hur tror ni, en lätt fråga här då. Hur tror du att det är nu? De pratar ju mycket om det med covid, att vi ska ta nya sprutor och allting. För att, men EU har ju sagt att du ska inte behöva tvingas att ta några sprutor för att åka till andra länder. Eller har jag fel? Jag får ju säga det att jag läste nu att det var i Stockholm. Alla de som ligger på intensiven för covid nu har ju tagit sprutorna. Och jag själv har ju erfarenhet, jag har tagit 3 sprutor och sen fick jag 2 hjärtinfarkter och en stroke. Och på strokeavdelningen där var det ett par stycken som sa att de hade precis tagit 4:e sprutan när de fick det. Så att jag är livrädd för att ta, jag kommer aldrig att ta en spruta med det vaccin. Okej, gott folk, nu har det gått över en timme här. Och jag får verkligen tacka, men jag ska spela en liten fin melodi för er innan ni hoppar av, va? Det här får väl liksom bli signaturmelodin. Jag vill bara tacka alla i chatten idag. Det har varit jättetrevligt. Just det, det var bra Stefan. Jag tackar dem allihop i chatten. Det är jättebra. Nu spelar jag den här melodin här för er. Ja, det. Okej. Får se det. Ja, vi får se det. Om det är funkar. Elvis. Nej, det är inget Elvis. Så, jag vet inte, väldigt konstigt. Tekniken. Så där. Nej, det är inte tekniken. De frågar vilken låt jag vill höra. Och nu är det reklam. Kommer här. Ja, det gick inte som jag hade tänkt. Som vanligt. Vad var det för bit? Nej, det spelar ingen roll. Det är ja, så är det bara. Det är ingenting om. Men jag får se om jag hittar den här på ett annat ställe. Ett ögonblick ska vi se här. Jag ger mig inte så lätt. Här tar vi då. Här kommer det. Där kommer. James Burton, Elvis gitarrist. Ja, tackar Morgan. Jag får sticka. Ja, men det var slut här. Ja. Okej, tack för idag. Slut för idag. Ha det bra. Tack allihopa. Hej då. Hej. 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 Så.